välkomna till ytterligare en adventskalendervideo. Har ni saknat mig? Idag ska vi äntligen få öppna Lush båda adventskalendrar. Och i dagens, eller i den här videon, så ska vi öppna den mindre ifrån Lush. Och då tänker ni, den mindre? What is this? Det här är antagligen den största adventskalendern vi öppnat i år, eller? Den är enorm! Och i true Lush-anda så luktar den så jävlens gott. Jag har fått den här ifrån Lush. Man kan köpa Lush adventskalendrar som förköp på Lush hemsida. Anledningen till att de heter förköp är för att ni vet ju att Lush har färska produkter, vilket betyder att de vill såklart skicka ut så färska produkter de bara kan till er. Och därför så väntar de så nära jul som de bara kan. Men ni kommer alltså att få dem innan 1 december. Och om ni beställer dem. Och det här är som sagt den mindre av de två. Jag tror att den här kostar strax över 1500 kronor om inte jag missminner mig. Och den är så rolig och den är så söt. Det här står också så man kan ge bort. Oj, där stod innehållet. Oh my goodness, I almost spoiled it. Don't spoil it. Där är det i alla fall en to from grej man kan ge bort i present. Men nu ska vi öppna den här. Jag har inte öppnat adventskalendern på några dagar. För det har inte kommit några. Men idag var dagen och jag är so excited about it. Ska vi se här om jag kan. Hej du. Helvete heller. Att jag kan få upp den här. Åh! Vilken jävla knut! Skojar du med mig nu? Ska jag behöva pausa den här videon? Ni vet att det är det värsta jag vet. Och pausa videor för att gå och hämta typ en sax eller? Okej, nej då, det löser sig. Det var en dubbelknut utan dess like hörni. Herregud. Åh! Den luktar så gott! Okej. Den här är... Oj då! Den här... Oj! Den öppnar sig nu! Nej men gud! Jag ska bara se. Okej, alla de här sakerna har ju flyttat på sig nu på insidan kan jag säga. För den här sitter ju inte där den ska vara. Aj, aj, aj. Lashy, lashy. Okej, här står i alla fall. Gud, det luktar så gott här inne. Jag orkar inte. Den här heter i alla fall Christmas Buds Advent Calendar. Jag slänger iväg dem här. Och jag hade tänkt att ha den här stående, men det kan ni bara så jävla glömma. Kolla här liksom. Den här går inte att trycka ner. Jag ska bara se här. Åh, spoiler! Spoiler alert, spoiler alert, titta inte. Undrar om den här ska vara där i, det tror jag. Undrar om den här ska vara där i. Nu spoilar jag för mig själv, I'm so sorry. Oh my god, jag ser en av mina favoritprodukter från Lush. Okej, jag ska bara se här nu då. Titta, jag kunde få den på plats. Okej, det är nog för att den har stått upp lite när jag tog den här bilden. Den kom liksom i ett liggande paket. Men, det är bara det. Så här ser den ut, den kommer att få vara liggande. Och som ni inte vet vad Lush är, så är ju Lush en bad, kropp, hår, smink, kedja som är ett av mina absolut mest favoritmärken i hela världen. Och nu måste jag ta en sip vatten. Och snälla, kolla den här. Förlåt. Det här är min nya fake Stanley. Mm. Den är större än mitt ansikte. Det är som sån här, ni vet, hålla saker varmt eller kallt. Kopp. Jag kan länka den här nedanför om ni är sugna. Den kostar typ 300 spänn. Ljuvlig! Okej, nu ska jag inte tjata med om det. Nu öppnar vi lucka nummer 1 i Lush adventskalender. Och i den första luckan. Och nu gjorde jag samma misstaget som jag gör varje år. Åh, jag kom också på. Titta. Jag kom också på att jag fick en sån här. Tillgängliga för förköp. Ja men de finns ju då. I år finns det 2 stycken 25 dagars adventskalendrar. Nytt för i år är en helt ny kalender med badfokus. Och det är nog... Den här tror jag. Oh my goodness. Det här är alltså Christmas Buds Advent Calendar. Den kostar 1800 kronor. Kostar den här. Det står mer information där men det skiter vi. Jag tror, eftersom jag brukar vara. Jag kommer fuska, läsa lite tror jag. Lägger den här lappen här. Den första är alltså Lamp of Coal. Och jag har ganska bra koll på Lush sortiment. För att jag älskar ju att bada. Det är det bästa jag vet. Och därför så spenderar ju jag enorma mängder pengar på Lush. Alltså jag köpte... Jävla idiot, jag glömde bort typ att jag inte hade öppnat Lush adventskalendern. Så jag gjorde en jättestor beställning häromdagen på badbomber inför vintern. Så både jag och Fredrik älskar att bada och så hade jag glömt det. Det här är i alla fall en bathbomb som heter Lamp of Coal, alltså en liten kolbit. Och jag vet inte exakt vad den här luktar, men den luktar väldigt väldigt gott. Det är i alla fall en badbomb och den här blir också glittrig och rosa om jag inte missminner mig. Och i vattnet, okej. Badbomb är den första. Det lät ju då som att det här är den som kommer vara exklusivt badprodukter i. Och sådana fall är det den här som jag hade köpt. Om jag hade valt då. Okej, okay. Men jag ska vara ärlig. Hade inte jag fått de här ifrån Lush hade jag 100% köpt alla. De här också förresten, släng inte de här i återvinningen. Det här är majs. De här kan ni äta. Ät dem inte, men ni kan. Man häller dem i vatten eller i så. Kolla. Ät dem inte, men man kan göra det. Inget farligt, men det är lite svårt på dem kanske. Kolla.
Är snart borta. Okej. Nästa produkt. Det är en rosa. Och det är Snow Fairy. Nej men alltså sluta, det är Groovy Fairy står att den heter. Men kolla, det är en actual fairy som doftar sjukt gott. Det luktar lite som en lite mer vuxen variant av Snow Fairy. Och för er som inte har hängt med här kan jag säga att Snow Fairy är min favorit lush doft. Jag har den i båda mina badrum här på övervåningen just nu. Okej, en bathbomb. Man ska försöka lägga de här fint sen också. Jag har fortfarande några badbomber kvar från förra året. Du vet, man vill snåla, man bara åh, jag vill inte använda dem varje gång. Man bara, Margareta, du har badbomber så du klarar dig. Längst bort då, vad har vi här då? Åh, det är peppermint cane, pepper cane. Den heter kanske någonting annat, men det är alltså en pepparmint. Det är alltså en pepparmint sån här. Och det är alltså, ja den heter Candy Cane heter den. Och den här smakar, nej ät den inte igen. Snälla, jag vet att vi allihopa vill äta lush. Men ge inte in i de här intrusive thoughts. Men det här är alltså en, det luktar peppar, eller inte pepparkaka, gud det går bra nu. Den här luktar pepparmint och den luktar ljuvligt. Och det här är för övrigt en reusable bubble bar. Med andra ord, du håller den här under, antingen tar du en bit, knäcker av en bit och håller den under vatten så att det blir skum. Eller så tar du hela och lägger under och liksom väntar tills du har tillräckligt mycket skum. Och sen så lägger du den på tork, inte så att det blöttar utan typ på ett galler, förstår ni? Så att den torkar upp igen. Båda går jättebra. Jag föredrar faktiskt ibland nästan bubble bar sen, för att de ger så mycket doft och sådär ändå och jag får lite fler användningar ur dem. Fyra har vi här nu, Snowfairy, nej, jag såg bara att rosa och tänkte Snowfairy, men det är en pingvin. Alltså va? Alltså de här är så gulliga. Ni kan aldrig säga att alla badbomber är equal. Lush är bäst på badbomber, punkt slut. Åh, oh, det här luktar också jättegott. Och det är också allting i det här, hela det här huset bara luktar gott nu. Hela badrummet kommer att lukta gott bara när jag har en liten skål med de här där inne kan jag säga. Det här är en penguin och det är också en badbomb. Den har bergamot, citron, mandarin, lite blommor, apelsinblommeextrakt och den är gullig som fan. Gud vad du är gullig! Fattar inte hur de gör de här riktigt, om jag ska vara helt ärlig. Tre. Baby Ben's partner. Åh, det här är någon sån här jelly. Oh, it's so nasty konsistensen. Det här är gold fun. You were granted this gift of Midas, alltså King Midas, och everything you touch turned to gold. What would you make? Är det här en badgrej? Den är mjuk, ser ni? Det är som en degklump. Jag vet inte vad du är något. Förutom att det luktar hella hella gott gott. Smaskig smaskig. Nej. Jag kan inte andas här inne snart. Jag skulle ha lämnat dörren lite öppen. Nej. Nej, inget. Det står inte. Det står inte vad det här är för något. Jag vet inte vad du är. Vad ska jag göra med dig? Jag förstår ingenting. Saknas det en lapp på min kanske? Jag vet ärligt talat inte vad det här är. Det är ju obviously någon badgrej, men jag vet inte vad. Jag vet inte. Jag får ta reda på detta. Sexan är under i alla fall. Jag får plocka bort några av de här majs. They're not too shabby i smaken alltså. Ät dem inte. Bubble Bar The Comforter heter den här. Och den luktar så gott. Oh wow. Jag vet inte vad alls den här doftar. Det står, den har saker som svart vinbärsextrakt, bergamotolja. Oh, luktar helt ljuvlig i alla fall. Jag kan inte beskriva längre. Det står helt stilla. Åh, du får nummer 6-7 här nu. Åh, den här fick jag förra året. Den är kossan. Den här slogs jag och Fredrik om förra året. För att den är, alltså den är ju då vit. Och sen så på insidan är det regnbåge. Så när den flyter runt i karet så är det som att det är en ko som skiter regnbåge. Och den är absolut ljuvlig. Jag undrar vad den heter. Den fick vi förra året som sagt, vi fick köpa några till sen för vi slogs om de här. Det är Tobis Magic Cow. Släpp i badet och låt en explosion av utsökta oljor och dofter ta med dig till drömmarnas land. Absolut fantastiskt. Patchouli är mycket utan här för övrigt doften. Det står inte specifikt doftgrejerna på den här informationsgrejen, men det här är en tydlig patchouli doft. Super, super god. Okej, jag har så mycket luringar på mig nu. Fotta. Är det här då? En Olaf. Eller en anka?
En snögubbe. Det är en snögubbe. What? Den har tappat en liten knapp, men den ligger nog här någonstans. Det här var så gulligt. Det står då att det här är, vi ska se här om vi kan hitta ett namn. Men alltså, den är så gullig, den luktar jävligt gott. Den här luktar, du vet, som typ avokado co-wash och det här citrusiga som Lush är så jävla duktig på. Lush har en unik förmåga att ta fram citrusdofter som doftar sött och jättesurt samtidigt. Och den här doftar precis det. Den här har, det här är en bubble rune. Bubble rune, jag vet inte vad det är. Jag tror att den här blir ganska oljig. Alltså det känns så på liksom det här. Att den doftar då, den har, ja men det måste vara så, den har kakaosmör tidigt. Så den har en siciliansk citronolja, cheasmör i sig, torkade enbär. Det är kanske de här då, som är torkade enbär i sig. Spännande! Den har inte jag sett innan. We will try it. Ni kommer få se dem här på min Instagram hela vintern, hörni. Förutom de Fredriks noror, den lilla jäveln. Kan säga det att jag behåller alla badgrejer. Snow Fairy! Snow Fairy är ju min favoritdoftpunkt ifrån Lush. Förra året, eller i år, nej förra året, då köpte jag, ni vet den här. Det är en sån här stor Lush Snow Fairy bar. Jag har fortfarande halva kvar, men jag skär liksom av en bit. Älskar. Det här är Bubble Bar i Snow Fairy Roll. Och den här är så jävla god. Super super söt. Verkligen super super söt. Men så god. 10 miljoner. Det är något guldigt här i. Åh, oh, det är en pepparkaksman. Han är glittrig. Nu kommer ju hela mitt rum vara glittrigt här. Kolla vad han är glittrig. Oh my goodness. Jag vill också säga det. Innan någon kommer för glittret. För att jag vet att många av er kanske inte vet. Lush använder bara nedbrytbart glitter och inget plast av något slag. Så det är väl, jag gissar att det är Mika, eller, som är grejen, som också är, vad heter det? Det är bra sourced, eller vad man ska säga. Jag kan inte säga det på svenska. Det här är i alla fall Catch Me If You Can, bath bomb. Det luktar jättegott, väldigt speciellt, undrar vad den doftar. Limeolja, kakaosmör, sen är den också lite ingefärs pulver. Olivolja, förekommer naturligt i eteriska oljor, okej, okej. Spännande. Nu ska vi se. Elva. Vi ska se här vad som gömmer sig. Det här är en till sån här. Vad är det för något då? Lavender och chamomile bubbles make the sweetest nursery rhyme. Jag älskar ju inte lavendel som ni vet. Och inte heller chamomile. Alltså i doftgrejen. Men det här är ju någon typ av lera. Jag har sett såna här innan. Men jag vet aldrig vad det är, jag vet inte riktigt. Men det är ju typ badskum, badgrej så. Jo, här står det. Lek loss och skapa figurer. Nyp sedan loss en liten bit och löddra upp för att använda som tvål eller shampoo. Alternativt smula ner lite under kraven medan badet fylls för att avnjuta ett lugnande bubbelbad. Okej. Nu, makes sense. 12. Det är regnbåge. Den här gillade inte jag förra året. Eller jo, det gjorde jag. Men den här fick jag inte bort ur mitt badkar förra året. Nu har vi bytt badkar. Det kan ha varit ett gamla badkar för att jag hade dålig emalj. Men den här är svårt att få rent ifrån mitt badkar. Och det här är i alla fall deras regnbågs. Luktar gott. Jättegott. Och sött. Den här heter bara Bubble Bar Rainbow. Jätte, jättegod. Och härlig, men som sagt, får du få bort färgen. Man kan också ändra det, det vet man aldrig. Ska vi se, här är den blå liten boll. Oj, oj, oj. Oh! Den här doftar inte alls som jag trodde den skulle dofta. Det här är Snowy. Den har bergamot. Det är mycket citrondelsolja, lavendelolja. Det är det som jag inte är så big fan av. Men Fredrik är, så det brukar lösa sig i det här hemmet. Super söt och gullig. Säkert blir det blått i vattnet av den. They be Ben's partner. Ja, jag tittade på How to lose a guy in 10 days i häromdagen. Sunset fan, där är en till sån här liten kligre då som ni kan lika med om ni har tråkigt. 15 har vi här nere. Ja. You're so cute! Little fat Santa. Kolla. Det här är chocolate Santa för övrigt. That's why he is fat. Men han luktar
Först så luktar han, du vet, lite mer så här sött och sånt. Men sen i mitten luktar han jättemycket choklad. Det vet jag. Den här brukar jag spara till en av mina syskonbarn som älskar choklad. Very nice. I will put fat Santa over there. Vad var du då? 15? Jo, inte så fort den här öppningen, eller? Det är ju för att jag blir så exalterad. Eller var det 16, eller? Nej, 15. Det var väl 15. Vad är 16? Vad är det här lite? Åh, den här gillar inte heller så mycket. Det här är Sleepy. Eller jag tror att den här också heter Sleepy, själva bathbomben. Eller bathbaren är det här. Det här är, ja, Sleepy. Det finns i ljus, den finns i doft, den finns i allt möjligt. Det här är återigen, ni vet, det här lite örtigare, lavendeliga. Väldigt, väldigt omtyckt. Inte min favorit. Dock så är badbomben eller bathbaren trevliga. Men jag skulle inte kunna ha dem liksom typ i kräm på kroppen eller så. Duschkräm, okej. Inget, inte typ som lämnar, inte typ en kräm som lämnar kvar på kroppen. En till sån här. Duggluring, och det är brons. En sån här som man kan leka med, då en liten clay. Jag måste testa de här. Jag kanske ska använda de här nästa gång när ungarna är här. Kan vi leka lite samtidigt. Det här är langlang, kan jag säga. Du vet, blomman. Det känner jag på doften. Baby Ben's partner 18. Det ligger en liten lapp. Presents I bring for each and all. Big fox, little fox, short and tall. Each one from me a mystery, a treasure may win. So open your doors and let me in. Some shall have silver and some shall have gold. Some shall have new clothes and some shall have old. Some shall have brass and some shall have tin. So open your door and let me in. Some shall have water and some shall have milk. Some shall have satin and some shall have silk. But each from a present may win. So open your doors and let me in. Från Anonymous. Vilken gullig liten dikt. Glitter. Tomt, det tänkte jag säga. Det är en teddybjörn med glitter. Luktar också jävligt gott. Oj, oj, oj. Den här heter Butterbeer. Lang, lang igen, ja. Det kunde jag med Fampe och. Att det är lang, lang. Luktar så gott, tycker jag. Nu är det ett stort berg utav badbomber runt mig. 18, 19 har vi över. Här har vi något blått. Nej men, det är en krokis. Är det en krokodil? Nej. Jo, kanske. Nej, det är såklart en dragon. Oh my goodness. Det är i alla fall en dragon. Och på toppen här är en glitterbomb. Så när den här har smältit till, då kommer det bara glitter. Superkul. Men jag luktar också lang lang, vet jag. Nu ska vi se. Sprakande godis, lang lang. Citronmyntolja. Det är dofterna. Svinigt god, den där. Den här kanske doftar bäst av allihopa, förutom du vet Snowfairs som jag älskar. Den här luktar så vansinnigt, vansinnigt gott. Och kanske 20. En till sån här klygrej. Glowworm. Give bath time a glow up and reach for this uplifting bar when you're having a light bulb moment of creativity. Knåda masken till vilken form du vill och ladda sedan i ljuset för att få den att lysa i mörkret. Oj! Spännande! 21! Åh! Mer glitter! Åh, it's so pretty! Det är en ängel! Och kolla, det är glitter på hela baksidan. Åh, det luktade jätteäckligt! Det här är första som jag inte gillade alls. Det här är Snow Angel Bath Melt. Så det här är en sån som är lite mer flötig i badet. Väldigt gött om man är torr. Släpp den i badet och sjunk ner i ett silkeslent vatten som gör huden glad. Och den här har då kakaosmör givetvis. Kassiextrakt. Jag vet inte. Det är lite mer blomextrakt i den här. Men jag gillar inte doften på den här. Den får nog definitivt Fredrik använda. Kolla vad mycket glitter. Åh. Så pretty. I'm a beautiful. Wow, vilken highlightare. Gud, det glitter på hela mig nu. Nu kunde man ju ge sig fan på. Lilla Lush. Glitterluringen. 22 är längst här uppe. Där har vi lilla tornet. Unicorn horn heter den här bubblebaren. Och det är alltså en... ser ut som ett unicorn horn.
luktar jättegott också. Lang är det definitivt den här. Den har också lite lavendel i sig så. Jag tycker inte lavendeln, i alla fall inte så här av att dofta på den, är så stark, utan den är mer langlangig. Supersmaskens luktar den faktiskt, trots att den har en liten hint utav lavendel. 23. Åh, en gris. Han har också den här, nej det måste vara en isbjörn. Det ser ut som en gris först. Han har också den här glitterpungen på. Glitterpungen. Glitterpungen, jag menar glitterryggen. Det går bra nu, på ryggen. Och han heter, vad heter han då? Sleepy Bear. Och den har ju också då, precis som lavendel, eller precis som Sleepy lavendel och så, mycket kryddig, men den är inte riktigt lika stark som Sleepy. I alla fall inte så här av att dofta. Eller så har jag mina noshår gått över nu typ. Whichever one you want. 21 har jag öppnat, 23. Nu är vi på julafton då. Låt oss se vad julafton har att bring us. Vi ska se. Oj. Nej men du är så gullig. Och du luktar så gott. Det här är Reindeer Bubble Bar. Och den har dofter ifrån bland annat. Vi ska se. Mandelolja. Men det är ju någonting sött också, jag undrar vad det söta är då. Det är så mycket svåra ord här vet ni. Den luktar jättegott och sött, men inte så starkt och inte sådär stickigt sött som typ Snow Fairy kan vara. Åh, luktar gott. Jag vet inte vad mer jag ska säga än att den luktar gott. Jag är ledsen alltså, men man skulle bli chockad över hur snurrig i näsan man blir av såna här videor. Och även om jag skulle typ neutralisera näsan med typ kaffe, så hela det här rummet bara swirlar runt med eteriska oljor. Och på juldagen då, som är britternas julafton, Lars är ju brittiskt, så har vi jultomten! Och tomteman luktar smaskens. Tomteman heter Magical Santa Bath Bomb. Rosenträdsolja, citronmyrteolja, hallonpulver, rödbetssaftspulver. Allt det här behöver inte betyda att det är dofterna, men jag märker precis, alltså jag förstår precis vad de menar. Luktar jättegott, väldigt blommigt, men inte så stickigt. Eller ja, det är en definitionsfråga. Och där hörni, så har vi Lars adventskalender, den billigare av de två, med bara badgrejer. Ett, älskar att de har släppt en badvariant. Jag älskar Lush mest av allt typ, alltså jag älskar verkligen Lush produkter. Och det vet ni, jag pratar om dem väldigt väldigt ofta. Men ibland i kalendern så känner jag att det finns mycket som inte jag riktigt kommer att använda. Däremot så kommer jag som älskar att bada 100% att använda i stort sett alla de här. Det är givetvis någon, åh fint, någon som inte passar min doft, men då kommer Fredrik definitivt använda det. Så här känner jag verkligen att jag får 100% värdet av den här liksom. So I really really like it, jag tycker att de har gjort ett fantastiskt, fantastiskt jobb. Superbra Lush, den finns som sagt att köpa på Lush hemsida om ni är sugna. Jag har tyvärr inga reklamlänkar dit, men finns på Lars hemsida om ni är sugna. Tack Lars för den här adventskalendern. Nu ska jag plocka i ordning här, lufta ur det här rummet lite grann. Och sen ska vi öppna den stora Lars adventskalendern. Så häng kvar på kanalen. Glöm inte bort att prenumerera. Om du inte redan gör det, så syns vi igen snart.